Klockan är 7. Den där fågeln, han väckte mig igen. Jag har fått något på posten. Kommer ha fina facklor. Oj, vad är det här? En karta som leder rakt igenom skogen. Det här kommer inte gå bra. De är här. Jag kanske bara kan springa för livet. Varför så går allt så dåligt hela tiden? Varför? Oj, bibliotek. De ser nästan ut som Among Us. Ja, det är han faktiskt. Om det är någon hemma. Alltså, jag kan inte veta allt, men...